Lee Richardson tar täten. Var kommer Jason Crump någonstans? Han är där ute och kämpar, men han har det jobbigt, Jason Crump. Han är bara fyra nu. Och titta här! Jason Crump är nere på fjärde plats, men kanske kan klättra någon position. Och kommer Bjerre upp och tar över täten. Och Bjerre leder. Och kan han få med sig nu också Hans Andersen möjligtvis. Jason Crump på innerspår. Och det är just nu Crump allt jämt sist. Men det är stenhårt bakom Bjerre. Och nu är Lee uppe i ledningen. Och titta här då! Nu är det 5-1 åt andra hållet. Vilket hit! Och det är ett varv kvar snart bara. Jason Crump får ett litet kast. Och Lee Richardson leder för Jason Crump. Nyss var det 5-1 för Dackarna. Nu är det 5-1 för Vetlanda. Och här kommer matchen att avgöras. Om det här står sig. Ja, nu kan de inte bestämma sig eller vem som ska jaga utan Dackeföraren, så blir det halvdag. Och Jason Crump, håller han undan? Ja, det gör han väl. Jo då. Lee Richardson och Jason Crump 5-1. För Vetlanda, och vilket märkligt hit. Ja, det var ett av de bästa hiten vi har sett i Elitserien i år i alla fall. För det var riktigt, riktigt roligt hit.